Dags då att kolla lite närmare på robotens positionsnoggrannhet. Vi kan se på pendanten här till vänster att jag har gjort ett enklare rörelseprogram. Och vi provkör det programmet bara för att se hur roboten väljer att lägga upp rörelsen. Det vi kan se och analysera här är att roboten kommer att ta vissa genvägar när den rör sig mot och via en position. Detta gör roboten egentligen för att minimera slitage på axlarna vid rörelse. Har vi inte definierat för roboten att den måste nå en position med absolut noggrannhet så kommer genvägar att tas. Storleken på genvägarna beror på varifrån roboten kommer, vart den ska, vilken hastighet den arbetar med. Men jag tänkte nu att presentera lite olika metoder för att öka positionsnoggrannheten. Så jag bläddrar upp i mitt program. Startpositionen är därvid och jag vill att när vi går ner till första positionen vill jag att vi gör det med högsta möjliga noggrannhet. Så jag går ut höger på den raden. Det är nu jag kommer öppna upp för möjlighet att editera just den här raden. Jag väljer Select och med markören på rörelsetypen trycker Select igen. Nu har vi kommit in i det som kallas för Detail Edit. Och här kan vi göra många inställningar för just den här rörelsen och den här positionen. Just nu är vi intresserade av det som heter Pose Level, Position Level. Jag öppnar upp den med Select och här kan jag välja PL, Position Level. Position Level kan sättas mellan 0 och 8. Där 0 är högsta precision, absolut positionering till punkten. Och 8 är en sämre precision. Jag väljer dock 0 för jag vill nå exakt till positionen. Och jag trycker Enter. Enter igen och Enter för att lägga in i programmet. Om vi nu provkör programmet, tillbaka till Play och tryck Start. Så ser vi en otroligt stor skillnad att roboten går exakt till den här positionen som vi har definierat. Så det är skillnaden med att arbeta utan och med positionsnoggrannhet. Låt oss fortsätta på dessa linjära rörelser som vi har. Vi tar nästa punkt, vi går ut höger, Select och Select igen. Bläddrar ner till Position Level och nu när vi har en Move L har vi också möjlighet att arbeta med CR och PD. CR, Corner Radius. Och det benämns i millimeter, så jag skulle kunna skriva in 20 millimeter här. Då kommer roboten att göra en radie på 20 millimeter från den här punkten. Vi lägger in det här programmet med Enter och vi provkör från början igen. Roboten har ökat positionsnoggrannheten, men den kommer vika av vid en radie av 20 millimeter. Sista möjligheten. Vi tar denna punkten här borta. Vi kan bläddra i programmet för att hitta positionen och den ligger därvid. Låt oss nu istället testa det som heter PD, Position Distance. Och vi skriver in 15 mm. Och så kollar vi hur detta urartar sig. Vi kör från början. Och vi ser att roboten gör en liten avvikelse. Det räcker med att den kommer 15 mm ifrån planerad position. Och redan nu ser vi en jättestor skillnad på hur såg det ut första gången när vi inte hade någon positionsnoggrannhet jämfört när vi har lagt in de olika. Vi har arbetat med position level, corner radius och position distance.